God morgon internet! Eh, en sak idag ska handla om eh, Kina och, och vad, de, vad de gör med oss. Jag har precis hållit ett webbinar där jag använde Wechat som ett, ett case. och... Eh, det har inte hunnit bli gammalt än kan jag säga. Det är så häftigt att studera WeChat och den penetrationen de har i Kina med sina 92% av den vuxna befolkningen som använder och hur de bygger plattform nu som till och med utmanar Apple med den här interna app Storen de bygger. Och hur otroligt integrerat det är, så till och med när du ska betala din rörmakare för han har fixat stoppet i avloppet så gör du naturligtvis det med WeChat. Ska du söka visum så gör du det i WeChat. Alltså, jag skulle kunna prata en, en hel vecka om WeChat. Jag tycker det är så häftigt. I synnerhet nu när de börjar bli lite utmanade så att vi dessutom kan, kan titta på hur de möter konkurrensen. Men min trigger idag och nu, det är att det har ju läckt länge runt Xiaomi, alltså den, den kinesiska eh, elektroniktillverkarens nya flaggskepp, den telefonen som heter Mi9. Mi 9. Eh, och, och Xiaomi är ju ett fantastiskt företag i sig. De är ju lite uppstickare på den kinesiska marknaden. Vi har ju företag som Huawei, som är, Huawei ska jag säga, som är, är gigantiskt och som nu är så stora att man liksom i, i USA börjar bli riktigt oroliga för att använda dem och sådär. Och det finns en hel, den, runt Huawei har du ju startats en hel diskussion runt kinesiska företag och, och industrispionage och sådär. Vi har DJI som ju definitivt leder utvecklingen på drönarfronten och det är så mycket spännande som händer över. Det är ju långt ifrån så att de bara kopierar idag. Alltså den, den bilden man hade av dem tidigare DJI, är otroligt innovativa till exempel. Men det är ju också Xiaomi. Och, om du följer mig i digitala kanaler i vanliga fall så, här, så såg du kanske att jag tror det var i somras som jag postade en bild eh, på en, en liten Xiaomi-butik i Palma på Mallorca. Alltså en flagship store för en, en kinesisk elektroniktillverkare i lilla Palma. Det finns ingen Apple store där, det finns ingen, eh, det finns ingen Microsoft store där, det finns ingen Samsung flaggskeppsaffär. Men Xiaomi finns där och säljer framförallt sina telefoner men också andra saker som eh, deras, spark, alltså deras elsparkar och, och eh, hårtorkar. Alltså så här... Det, läckert, spännande, indikativt tycker jag att de flyttar in där. Men nu gäller det då Mi 9 där de precis har kommit ut nu. Eh, den, den ska väl släppas här nu i, i dagarna. Man har pratat mars. Eh, men det läcker ju, det läcker som ett såll och det senaste nu det är att eh, DXOmark hade, alltså de som testar mobilkamera har kikat på den här och den piskar alltså ehm, Pixel eh, den piskar de flesta, den pixar, den, den, i, i fotokvalitet så, så piskar den eh, iPhone eh, XS Max och alltså på alla plan så är det en fantastisk, en fantastisk liten, en, det är inte en kamera, det är tre kameror. Eh, och på alla andra plan så här, den, den kör ju Android i botten med, med Android 9, Pi, med deras eget interface ovanpå och, och äh, alla specifikationer är helt uppe i samma nivå som, som vilken flaggskeppstelefon som helst. Alltså vilken iPhone X, XS Max, eh, Pixel 3, de fetaste Samsungarna, de fetaste Huawei-telefonerna. Den är där och fajtas med dem. Och när man sen då inte bara tittar på specifikationerna utan man tittar på den faktiska kvaliteten och användandet och sådär. Eh, it's amazing. Och det vi då ska komma ihåg det är att eh, prismässigt, eh, min iPhone 10s Max som jag filmar detta nu med, den kostade 18 000. Min Pixel 3 kostar 10 tror jag. Och den här som då är helt i samma nivå kvalitetsmässigt och, och sådär åtminstone vad det verkar, jag har inte hållit den i handen än. Den köper du alltså den minsta modellen för 430 euro, och den största modellen för 785 euro. Um, och det är med så bells and whistles, om du bara ska köpa den stora modellen men utan så här speciella finesser så kostar den 480 dollar. Alltså den med 8 gig i intern och 256 gigabyte lagringsmedia, bra spec, kostar 480 euro. Jag tycker det är fantastiskt. Och, och eh, I vissa stycken så kan man redan nu i specifikationerna se att den går längre än vad både iPhonen och, och Pixel och Samsungen gör och sådär i, i den här snabbladdningen, den trådlösa snabbladdningen. Och så. Alltså, det här är mindblowing. Vad jag vill säga här, är att vi måste börja hålla koll på, på kineserna på riktigt här nu. Och, och De produkterna som kommer från Kina, de är otroligt bra. Eh, och De kan prissätta dem och de kan liksom leverera dem på ett sätt som gör att vi på allvar måste börja fundera över vad fan ska vi syssla med? Um, alla vi andra här, vad ska Apple syssla med? Vad ska, ska pixeln, var ska den ta vägen? Mm. Um odelad entusiasm. Jag ser verkligen fram emot, jag kommer göra allt jag kan för att få händerna på en Xiaomi en, en Mi 9 så snart jag bara kan och återkomma med test. Det här var En sak idag med mig jag Joakim Jardenberg. Teknikfokus idag. Imorgon blir det säkert något helt annat. Vi ses imorgon bitti igen. Ha det bra!